Bra Andreas. Mycket bra. Ali. Ali, Ali. Oh shit. Bra. De är mindre vassa i och med att man märker att de är trötta också. Löpningarna är mindre snabba och så vidare. Så man ska inte glömma det heller. Det är liksom inte... Bra, Svanes! Bra, Svanberg! Snabb support, grabbar! Support, grabbar! Support, support. Backa ner efter passningen, grabbar, så ni får djup. De ligger lite för högt, så jag. Och puis, man märker att de är trötta, så det börjar ta rejält. Det är liksom, det är nästan surhumanskt vad vi gör, liksom, bara skydd. Vi måste ge dem ordentligt med energi. Ja, precis. Choklad, banan och massa fan som helst. Bra! En gång. Så vi filmar det. Bra, Rikslund! Ta den, Olof! Ja, de har lite att jobba på det. Plocka Få ut bollen nu. Plus de vitesse les gars, vous êtes super long. Je sais que vous êtes fatigué mais. Bra Olof. Appelle le ballon. Faut vite que t'ailles l'aider, Axel, hein, que tu reviennes en direct. Hein. On doit battre nous. Bloc le nien, Axel, combien de Bra! Bra Olof! Mycket bra Olof! Han har bra syn. Han har en fin spelarfattning. Väldigt, väldigt bra spelarfattning. Härligt Olof! Snyggt! Snyggt Olof! Våra lillpojke liksom. Bra klunga grabbar! Mycket bra! Mycket bättre grabbar! Thank you.
Ja, men det var väldigt mycket snabbt och bra nu i klungan där. Snabb, snabb och bra klunga. Han gör det bra nu. Det är skitbra. Se vad snabbt den går ut nu. Ja, bättre. I alla fall bättre. Ja. Inte tillräckligt snabbt, men bättre. Till höger! Appell, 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 appell! Bra, Andreas. Very, very. Bra, Andreas. Kolla Axel till vänster också, Liam. Han hade en bra Axel. Liam, titta Axel till vänster där också. Han var ju sopren. Ja, han var sopren. Ja. C'est bien sinon, mais il était tout seul. Mais c'est bien, c'est bien. 6 minuter ungefär. Det tror jag den uppe, va? Bra, Olof! Oj. Dommage. Du får oss, jag får. Ja. Ska du göra? Jag fick ett straff. Vad är det? Stål! Precis så! Precis så! Ja, det är bra. Andreas. Nice. Bra tänkt. Det är vår. Det är precis så här. Det här är en bra. Det här är lagom för den här matchen, eller hur? Ja, det är precis så. Boom. Oj, jävlar. Han lyfte in honom i försöket. Nej, det är inte han har inte höjt Höjt, det känns som att han lyfte in. Fattar ingenting. Han lyfte in Axel i försöket som gjorde. De fick arbeten. Nej, det är kul. Jag vet inte varför. Ja. Han lär sig. Irina. Här är lugnt. Här är inget problem alls. Han är ju stål som tål. Axel. Vas-y, à fond. Accélère. Très bien. C'est nickel ça mon vieux. Super passe Axel. Bra Axel, precis. Faites jouer vos avants un peu là. Calmez-vous vous. Bra Léa. De är så snabba våra tre där. Det är absurt. Kom igen grabbar! Kom igen Olof! Bra Olof! Mycket snyggt! Tur har man ett, förtjänar man, det vet jag. Och floda! Bakom! Ja, det är bra. Bra Olof. Bra sprunget Axel. Riktigt bra tänkt. Ja, men det var bra tänkt. Riktigt bra. Jag
Ouais. Hjälp honom, grabbar! Tryck, tryck! Stål, tryck! Bra! Lugn! Bra, Axel! Nu går han går in härligt. Bra, Svanis! Kör! Bra, Svanis! Bra, Andreas! Oj, vad fint! Oj, vad bra spelat. Bra, Svanberg! Bra, Stålis! Och Axel! Snyggt, de spelar. Häcke! Har ingen? Vi har problem. Ska vi dra ner en varsin? Ska vi plocka ner till 6 då? Ja. Eller vad tycker du? Jag förstår den berörde. Vi kan ta bort den om du vill. Ja. Kan ta bort den om du vill. Uncontested. Uncontested. Inga problem. Inga problem. Okej. Har du 15 manna också på din klubb? Ja. Så du kommer att spela SM med 15 manna? Ja, SM, ja. Och så ska vi... Ja, det är skitbra. De är ganska nya. Men ni var i Skottland och spelade nu, va? Ja, vi var i Skottland. Det är säkert jättebra som de gör. Ja, det är bara små... Och de är inte rädda att attacka. De har bara spelat. Bra, Olof! Ja, det är kul. Men har några spelat längre. Ja. Det var roligt att se. Det var jättekul. Ni är duktiga. Ingen avbrytare. Nej. Det är lite på trädsen, men har vi kört hela fältet då? Bra, Timmy! Upp! Alla våra killar på träningar, så jag hoppas att det kommer till distan till de andra. Ja, precis. Bra, Andreas! Kör på, Stålis! Det är din! Bra, Stål! Jättefint, Stål! Hoppas vi gör ett försök, men jag kan inte göra det. Spartacus, kom igen nu! Sista nu! 2 minuter. Alex, bortna nu! Kom igen nu! Bra! Ja, han mycket bra. Bra, oh, Axel! Ja, vilken bra tackling. Mycket bra. Bra, Andreas! C'est bien, il tient debout. Ton fils là. Tiens debout. Oui, c'est un match. Allez, France level. Oui, France level. Soft, mais soft. Ah, là, il casse là. Fan, vad Axel är kämpa bra. Det är helt annan. Axel Sundström, bra jobbat. Bra, Svanis, kör. Bra! Support! Bra, Svanberg! Kom igen! Kom igen, Olof! Starkt, Svanis! Kom igen, Sundström! Putain, c'est excellent, ça! Ja, det är faktiskt ofattbart. Kom igen! Bra, Svan! Tryck på! Support! Fortsätt med... Ja, det var härligt om han fått fortsätta. Djup, grabbar! Djup! Ja, det är bra, Andreas. Mycket bra, Andreas. Det är en Andreas-match.